situation tidigare år där han fick rött kort direkt. Så det kunde det ha blivit där. Så blev det inte. Traustason har frisparksmöjlighet istället. Och här är Nyman! Ena sekunden nedriven, andra sekunden kvitteringshjälte, Kristoffer Nyman. Och det är inget fel på den träffen. Nej, verkligen inte. Det här är den bästa träffen hittills. Riktigt bra slaget. Slagen frispark också. Smyger in bakom. Och det är slappt naturligtvis försvarsspel. Det är alltid någon Fejolau som ligger i den där ytan och har